Dags att sälja motorbåten. Vi på Ericsson Marine säljer flest begagnade motorbåtar i Sverige. Hos oss får du alltid två val. Vi köper din båt rakt av eller sköter hela försäljningen åt dig. Du väljer det som passar dig bäst. Du kommer med båten till oss eller så hämtar vi din båt. Din båt får en komplett genomgång av vår mekaniker och vi kommer med förslag på värdehöjande åtgärder. Båten exponeras sedan på Sveriges mest besökta försäljningsbrygga och marknadsförs i relevanta media. Självklart byter vi in köparens nuvarande båt och finansierar den nya. Vi tar hand om hela affären och när båten är såld och levererad sätts pengarna in på ditt konto. Hos oss är det alltid ordning och reda, hög tillgänglighet och rak kommunikation. Vill du slippa överraskningar och få bäst betalt? Låt oss sälja din motorbåt. Ett telefonsamtal och vi tar hand om resten.